I can be your hero, baby. Det vardagsliv. I can kiss away the pain. Livrädda på Bondi Beach. Ett australiensk tv-program från 2006. Visas på Channel 10 i Australien. På tillfället sen säsong 11. Till och med säsong 12 står det här. We had every lifeguard in the water besides Jake. We were pretty stretched. Quick, I can't f*** around here. Out of the blue, out of nowhere, mysteriously Harry's turned up. En av huvudfigurerna i programmet är då Anthony Harris Carroll. I had to go out and assist the boys as well. You want those lifeguards back to the beach as quick as possible. Och så fan, utstrålning, skrattar jämt, uppspelt, drar sexistiska skämt, garvade åt sina egna skämt, även fast det var opassande. Ja, en riktig skärmknutte. Och han har 31,8 tusen följare på Insta, vilket är jävligt märkligt eftersom programmet har sänds i 12 säsonger i Australien och hela världen antar jag, för det har ju sänds här i Sverige också. Harry's marriage proposal is just a week away. He's keen to look his best, but Kerbox has other plans. Så det är jävligt märkligt att han har så lite följare. Did you put on this G-string? Som vi, inte jag, men jag satt och kollade på när de andra som jag reste med körde pilates med honom. Jag drog i alla fall tag i han i slutet av pilatesen för att jag ville att han skulle vara med och presentera min kanal, så att säga. Kerbox and Hot. I don't even want to do it, you mate. Got your back. Move me. Look that much better than you. Med andra ord, en riktig jävla lirare. Wait. Yeah, now. Hey, g'day, coming to you live from Australia, down at Bondi Beach. I'm Harry's from Bondi Rescue. We had a really good morning today. We did Pilates on a special device called the OOV. Yeah, so please get on board and have a look what we do. And yeah, it's a beautiful place where we live. We love you. Nu är det dags för Sydney. Det ska bli kul. Fina planer. Välkommen tillbaka till Stockholm. Hetsa. Ja, det känns precis som Stockholm. Det var riktigt dåligt för. Fy fan för det här. Folk. Usch. Filma kyrkor. 4-4. Där, i hörnet, bredvid Firehose. Free wifi, man är lögn här också alltså. Check this out! Bebisen är okej. Jag tar av mig skorna också. Okej. Rule number one, always check the fridge. Larvigt, två balkonger igen. Okej, ögonbrynen. Okej, ögonbrynen. Ögonbrynen är böjda. Ja, fantastiskt. Det är ju jättemycket dörrar. Det är för rummet. I rummet. Ska vi dela säng eller vad är det här? Annars får du ta soffan.
Jag kommer dra hit hemsläpp så du vet hela tiden. Okej, här är trippelmeta. Filmar in i kameran. Då filmar mig i spegeln som studsar tillbaks på båda de här grejerna. Det här är riktiga. Riktigt. Tunga. Blow-minding stuff. Va? Mind-blowing. Det är som Inception. Jag förstår det knappt själv. Kom och ta ett kort då. I can't hear what you're saying right now. Va? I can't hear what you're saying right now. Vi behöver vara ett. I don't hear. I can't hear you. Va? Spelar in när jag snapchattar när jag filmar. Spelar in när jag snapchattar när jag filmar. Det är en Harbour Bridge. Det är operahuset här. Det är operahuset där. Jag tror ingen vet vad vi ska. Men ska vi inte bara gå ut på gatan istället? Nu kommer vi på gatan. Ja. Det kan vara 6 när vi kommer. Ja, precis. Så 3 timmar kan vi ner. AMF pension mitt på stan på Borna Beach. Okej. Bara surfer och hajattacker. Mysigt, vi bara fortsätter. Alltså ni ser där runt omkring mig. Det är helt jävla galet. Det tar aldrig slut. Det ligger säkert berget sen. En miljard människor. Med all respekt. Förstås. Tomater var ute och gick på vägen och den ena blir... Två tomater var ute och gick på vägen och den ena blir överkörd. Så säger den ena tomat till den andra: kom nu ketchup så går vi! Är det någon som har dött där? Även här i Bondi har de utegym överallt. Det är ruggigt bra fiskliv här, riktigt. Men... Det
fiskare så får du strappa gift på 11 000 dollar. Gånger 7. 77 000. Det är en grej eller så här känd. Ja, hela, den är beklädd. Alltid är beklädd nu för det finns svensk. Men nej, det måste ta en bild på mig. Mobilen bara. Klassiska. Men ta, det är bättre bilder på andra sidan dock. Nej, men jag vill ha den här också. Det här håller. Klassiska turistbilder. Jävligt högt. Kolla på alla de här människorna. Det är helt sjukt. Ska försöka lura med syrran upp hit. God damn. Och dit ska jag, märk mina ord. 1000 spänn, vem fan bryr sig. Ja, nu är man här. Om man inte varit här först man har sett. Där. Nej, det där är jag slår den på. Mycket såna här där också liksom. Jag undrar om det är någon hög. Samtidigt om man bor här, varför skulle du stå här och vara så konstigt? Faktiskt. Faktiskt. Det känns som det är den där fyrkanten man ska göra någonting. De är ju norska, de har de alla länders flaggor på sig. Och där är
svenska också. Var är det någonstans? Vi ska se det från sidan. Det går på sidan istället. Jäkla lins. Nej, jag fattar. Jag bara. Här är en svensk kines. Det är inte varje dag. Jag ser att ingen vet vad det är. Det är något märkligt som pågår här. Det är någon form av G20. Japanese edition. Why you filming me? Why you filming me? Good. Now stop filming me. Jag ska bara flytta till Japan där alla kameror. Du är en amatör. Ja, garanterat. Oh, you can walk. Det här är nog den största fikusen jag har sett. Tjena, sitt i bild. Jag vill absolut inte ha visningar, så klicka inte där. Jag vill absolut inte ha subscribers, så klicka inte här. Och jag vill absolut inte, det är det minsta jag vill, jag vill inte tjäna pengar på det här. För jag vill inte tjäna pengar på någonting som jag tycker är så jävla tråkigt. Läget, vi hörs. King Brown Snake i mars, typ tredje farligaste djuret i världen.